Jag fick en kniv. Sweetudes, yes. Ej, jag fick en kniv där i början. Shit, I'll be behind the bro. My youth is young. Nej, men vi kommer inte på feta grejer. Det kommer komma feta grejer. Vi kommer köra 24 timmar stream på nyår. Ja! Ja, vi kör bara andra på en gång. Kom. Nu ska jag sätta. Ja, bra. Nej, det ska. Jag får nog. Jag hjälper honom bara. Så jag pallar i. Det var fallet. Det var fucking fall också. Jag kan börja. Fan alltså! Jag ska inte sätta. Alltså. Ja, jag kommer ta bomben, den är outside fortfarande. Hjälp! Kommer. Ja! Kom då! Yes, det backar! Ja! Korta. Åh, nej! Han är jävligt låg. Är det mormors bullar? Isak, okej. Snabb i chatten. Va? Kolla chatten nu, vet du. Det här är helt sjukt. Jag är en jävla grym jävla för pranks. Kör. Back. Nej, Jonathan! Åh, en är nere vid bilen. En är kloss. Killen har tagit glatt. Oj, Falle. Nej. Falle. Falle Twitch highlights. Hello? Pushing. Push. Bomb. Check on the force. Spin the moon at conflicts. Rest Christian. Heal me, get me Whitney. Lama toes. You know, man, I froze. Wanna team? I'm gonna spin with you! Take my shit by force. Smoke.
Och jag kan skicka en rycka. Det är smak, jag faller. Bollan var fylld. Ja, oh, tack mig. Kom in! Hello. Tja, min kuk. Nej, mjölk, ja, vad fan. Mjölk, vad fan med mjölk? Ja, jag tänkte vi kunde göra pannkakor. Pannkakor? Nej, ja. Falken har en Falcon Crew-tröja för att han inte ska kunna, för att han ska kunna dölja sin blöja. Lutze kan inte rappa för att han har inte ens snabbt chatt. Hallå, hej, Oskar. Ja? Vad tänkte jag säga? Skulle han komma eller? Vem? Min kuk. Ruscha bara, ruscha. Ni har bra. Ruscha bara, ruscha bara. Men så ruscha. Go. Nu, chans. And another one. Shadow, mister. And another one. Inte nu, pappa. En AVP i djungeln, tror jag. Nej, han Nej.